det latinska synsättet eller kontinentala synsättet som innebär att mängden offentliga handlingar begränsas och det som blir offentlig handling framöver kan återges ordagrant. Och det gör ju redigeringsarbetet enklare, men det minskar samtidigt betydligt volymen, tillgången på offentliga handlingar. Så det blir ju mindre information totalt sett som blir tillgänglig för medierna, och det tycker jag personligen är en mycket beklaglig utveckling. Men sen, det handlar inte bara om medierna, det handlar ju om de nya medierna också. Det handlar ju om, vi kan ju inte vara rädda för att utöva de principer, de rättigheter vi har för att vi inte ska inskränka journalisters möjligheter att titta på saker. Man måste ju ha en, alltså det som inte kom fram här är att vi skulle försöka ha en diskussion om liksom just offentlighetsprincipen. Det här har ju bara handlat om att försöka smutskasta Pirate Bay istället. Återigen, det är ju jättetråkigt. Det handlar ju inte om någonting viktigt. Som motiverar eller föranleder den här förändringen som jag talar om. Men även de nya medierna kommer ju att drabbas av denna minskande informationsvolym. Om vi nu tänker oss den här lagstiftningen som jag talar om, så hade ni inte kunnat länka till det här materialet om ett år. Frågan. Vi har ju inte aktivt tagit något val att länka till något material. Jag tycker det här materialet är obehagligt, men det finns en person som har velat länka till det här materialet. Och sen tror inte jag att det finns någon, alltså att det kommer inskränkas överhuvudtaget vad det gäller materialmängden. Det finns redan möjligheter för åklagare att sekretessbelägga bilder tydligen. Och de har inte använt det. Varför kan ingen fråga åklagaren om varför han inte har sekretessbelagt bilderna istället? Att myndigheterna sekretessbelägger istället för att medierna behandlar materialet med urskiljning. Och det tycker jag... En intressant fråga här, det är ju, ska offentlighetsprincipen börja kritiseras när den blir reellt offentlig? Alltså när det inte bara är journalister som har hand om det. Det är ju en privatperson som har hämtat ut någonting och sen publiceras det. Hur ser du på att, går det verkligen att stoppa, tror du? Den gamla tekniken, om vi tar ett exempel. Du och jag kan gå till tingsrätten imorgon och sätta oss och åhöra olika rättegångar där olika integritetskänsliga detaljer om enskilda vanliga människor lyfts fram. Men om tv sänder material med namn och detaljer, eller om Göteborgsposten publicerar materialet med alla detaljer, så gör man sig skyldig till en etisk övertramp. Det är det alltså som är skillnad, att offentlighetsprincipens tillämpning är att det ska vara en säkerhetsventil, men det är inte meningen att medierna, att de stora täckande medierna ska återge in extenso. Och om de börjar göra det, så kommer alltså offentlighetsprincipen att tunnas ut och kommer den att begränsas med nödvändighet. Men får jag fråga dig, om det nu skulle ske då att vi helt enkelt säger okej, Pirate Bay, ta bort den här pekningen. Och vi kanske till och med stänger ner Pirate Bay. Vad gör vi sen imorgon när det här händer igen? Det här handlar ju inte bara om Pirate Bay. Därför att även om vi tänker oss att Pirate Bay försvinner i natt från jordens yta, så kommer det ju naturligtvis att dyka upp nya aktörer. Så att i den meningen är det meningslut att diskutera enbart Pirate Bay. Och därför så tror jag tyvärr att den enda lösning som blir framkomlig, det blir då en skärpt lagstiftning och en övergång till ett mer kontinentalt system som innebär att färre handlingar blir offentliga, och de handlingar som är offentliga, de kan återges in extenso. Det är den enkla och naturliga utvecklingen, och det leder till en minskad informationsvolym för medierna. Så det som är lite olyckligt med den här debatten var ju att vi diskuterar inte de här frågorna alls, utan vi gjorde det som den här medialogiken hela tiden faller in i, att vi gottar ner oss i det här jobbiga med alla bilder och så vidare. Och det är ganska symptomatiskt för hela den här frågan. Janne sa i början att har vi blivit hygienor på nätet? Problemet är att vi är hygienor på nätet, men också framför kvällstidningar, framför SVT-debatt och så vidare. Och det är så typiskt att det här, att den här debatten blev som den blev, är ett exempel på det sjuka i systemet. Man kan föra en ganska vulgär eller emotionell debatt, och man kan föra en principiell debatt om själva huvudfrågorna. Och jag håller med om att kvällstidningarna bedriver ju delvis, eller har delvis en dubbelmoral här, därför att det är naturligtvis deras indignerade uppmärksamhet om det hela som leder till att saken verkligen blir känd.
att skylla på bara kvällstidningen också. Detta är ju, det finns absolut ingen anledning att jag någonsin... Att det faktiskt hade... nej, men just att även detta debatt på fina public service SVT, eller SVT, så, faller in i det här gottiga och lite vulgära. Du har ju en väldigt kompetens här. Det är väldigt viktigt att du ger in i det här och försöker konstruera. Hur ska det här se ut i framtiden då? Hur ska nästa offentlighetsprincip se ut? Eller hur? Och det är viktigt att ni två börjar prata lite mer med varandra. Det är så du ska se ut i framtiden, men också detta som du och jag berörde nu, att även om Pirate Bay elimineras eller om någon anledning eller blir helt omvänt, så kommer ju problemet att kvarstå precis lika mycket. Och naturen tillåter inget vakuum, inget tomrum, och det kommer ju att vara andra givetvis. Så principfrågan har man ju kvar. Jag som vänster.